Ta det här med andningen, va? Så rörelsen på det. Amningen? Andningen. Andningen. Och så rörelsen på det. Nu är jag med. Det går inte ihop. Okay. Vad är det som inte går ihop då? Om jag tänker på andningen. Mm. Så kan jag inte röra mig. Om jag tänker på rörelsen så kan jag inte andas. Och om jag tänker på att jag tänker så kan jag inte andas och inte röra mig. Det där är ganska skrämmande. Kan du tänka när du rör på dig då? Det har jag aldrig tänkt på. Ursäkta, men det är första gången jag ser dig skratta. Är det ett hånskratt? Det var sista gången ni såg mig skratta. Ha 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 ha